The people are watching the Melody Festival. Well, some of them are watching. Some of them are not. The green thing is wipe-out. Du va? Ingen bryr sig. Men om du vore en högtid, vilken högtid skulle du vara? Påsk. Ingen bryr sig. Men om du vore en högtid, vilken högtid skulle du vara? Ingen bryr sig, men om du var en högtid, vilken högtid skulle du vara? Högtid? Mm. Sommar. Det är ingen högtid. Va? Nej. Working as a dresser in a musical show. He don't know how to sing and he can't rhyme very well, but he takes a lot of movies and he's vegan, you know. It's the vegan gay dresser. Ingen bryr sig, men om du var en högtid, vilken högtid skulle du vara? Påsk. Ja, men jag vill beröra in under huden, öppna mig i hjärtat. Jag vet att jag gjorde det förr, jag ska göra det igen. Allting annat är meningslöst. Och älskar vi damen. Sverige. Nej, jag har slutat med framträdanden. Det var ju tvärstopp, Stig. Vår kyrka är annars mycket vacker. Ja, ja. Hörde du, barfota här. Ska du ha en snus? Nej. Nej. Nej, du får den av mig. Du förresten, du vet inte var man kan köpa en cykel. Arne! Hörde jag ordet cykel? Hörde du Ola, vänta lite. Ola. Nej men snälla Ola, sluta gråta nu. Ta det slut, så tar det slut. Ja visst, du vet, då finns det hur många som helst. So the Swedish Eurovision Song Contest has started and this guy has made the costumes for one of the top contestants. Yes. And we're going to be watching that in the intermission now. Yes, we are. What's his name? Sjung någonting ur det vinnande bidraget då. Tänk att du hör. Nynna något ur det. Sluta filma. Något ur det vinnande bara. Håller du på och röstar? Ja, jag hjärtröstar. På bidraget som jag tycker om. Vilket är det bidraget då? John Ludvig har jag just. Men sjung låt i bidraget. Du har ju en vacker röst, Christian. Du är en koloratursopran. Du kan sjunga. Du kan... Men stopp, filmen. Det här kommer du vilja... Du kommer vilja se dig själv sen. Nej. Du börjar lämna dig fler nu när du tittar på ditt bidrag.
Vad sa du? Vill du bli lämnad i fred nu när du liksom... Ja, nu krävs det koncentration. Ja. Sluta. Hur ligger det till? Han har fått alla 12. Vem? John Lundvik. Ja. Ja, han är fantastisk. Vi hejar på dig på Oscarsteatern! Alltså, vi älskar The people are watching the Melody Festival. Well, some of them are watching. Some of them are not. Det är ingenting att swipa det. Vi ska ringa polisen. Det kommer ju ta 2 timmar för fan att komma hit. Eller kanske en vecka. So the show is over and John Blund, the guy that Christian made the costume for, to, won. Lundvik. John Blund. Want to hear something? Since we're having an extra early show tomorrow, I just realized I have to get up in 8 hours. I haven't even left work yet.